i B-uppgiften så ska jag bryta ut V här, för det är det som är inom parentes, och så vet jag att V är större än 0. Så då vill jag alltså få över allting annat på andra sidan. Och jag ser att R är längst ifrån V-kvadrat här, så jag multiplicerar med R där och jag multiplicerar med R där. Så på vänstersidan får jag då R multiplicerat med F. Och det här är då detsamma som M multiplicerat med V i kvadrat, för R här tar ut varandra. Sedan så dividerar jag med M på båda sidor. För om jag gör det så kommer det M och det M att ta ut varandra. Så här får jag då R multiplicerat med F genom M är lika med V i kvadrat. Och sedan då slutligen så tar vi roten ur på båda sidor, eftersom att jag vet att roten ur och upphöjt till 2, de två tar ut varandra. Så på vänstersidan får jag bara ett V. Och på högersidan får jag då R multiplicerat med F genom M roten ur. Och så sen så skriver jag det här på följande sätt, som V är lika med R multiplicerat med F genom M roten ur. Så.